Men nu ska det handla om Spotify. Precis, musik i annan form. För den svenska musiktjänsten Spotify introducerades igår på New York-börsen till $166 per aktie, som var ganska högt pris då. Vi ska ta och titta lite grann hur det började med Spotifys resa i musiklandskapet. Året var 2008 och många hade sedan flera år vant sig vid att ladda ner musik gratis från nätet. Från diverse obskyra sajter laddades MP3-filer ner, men skivbolagen och upphovsmännen fick ingen ersättning för att deras låtar spreds. Då dök svenska Spotify upp, som var en strömningstjänst för musik. En av grundarna var Daniel Ek. Nej, men egentligen så kan man väl tänka det som en jättestor skivbutik där du får tillgång till egentligen alla CD-skivor, alla singlar, all musik. Och det började som en reaktion mot piratinladdning egentligen. Så att vi ville försöka hitta en modell som både så att säga kompenserar användaren och dens behov, men sen också självklart artisten i slutändan. Jens B. Nordström, välkommen hit. Tack så mycket. Hur gick det med börsintroduktionen? Alla väntade ju så spänt på den. Jo, men det var en framgång får man väl säga. Det började skyhögt på $166 per aktie. Sen sjönk det ner till och stannade på $149 per aktie. Så det var en tillbakagång, men fortfarande långt över referenspriset som man trodde skulle bli någonstans $132 per aktie. Man hade ju ingen aning. Nej, det är ju faktiskt, det som har varit, som var helt ärliga. Det är det som har varit kruxet. Det har varit en sån märklig noteringsprocess där man inte trycker några nya aktier och inte har någon sån här roadshow där man är ute och säljer och talar gott om aktien. Så ingen visste riktigt vad man kunde vänta sig här. Varför men, gjorde de så här? Alltså lite grann så är det så att det fanns Spotify har en tradition av att vara lite egna och göra saker på sitt eget sätt. Mm. Och sen fanns det nog inget tryck från huvudägarna heller att sälja och att casha in pengar på det. Så därför valde man det här sättet. Mm. Men alltså H&M och Ericsson och Telia, det är ju såna här klassiska folkaktier, eller i alla fall H&M och Ericsson. Spotify är redan värderat högre, läste jag. Har det här en tendens, ska det här kunna bli en folkaktie? Nu har det ju inte några nya aktier tryckts fram, utan nu är man ju beroende av vad som säljs, så att säga då. Men vad tror du Jens på sikt? Jag tror att det finns en sak som talar för Spotify som folkaktie, och det är att det är någonting som de flesta har en relation till. Rätt många av oss har Spotify i mobilen, vi använder det, rätt många tycker bra om det också som tjänst. Mm. Sen så har folk ibland en tendens att inte skilja på tjänsten och bolaget. För att även om man tycker om tjänsten, det är därför som till exempel SAS är en folkaktie. SAS har inte gått särskilt bra, men många tycker det är kul att flyga, har en relation till bolaget och köper det för aktier. Mm. Så att det finns att det skulle kunna bli ett sånt scenario, tror jag. Mm. Men alltså en sak som inte jag förstår med Spotify, störigt att de tog upp Schweiz flagga på... Ja, vi, ser, vi kan lägga ut den bilden där. När på New York-börsen igår, när ni ser Spotify-flaggan där och sen hissar de Schweiz flagga först. Och sen den svenska. Ja. Det var lite dåligt. Men finns det ingen ambassadör vi kan kalla hem här nu? Men en sak som jag inte förstår, det är att liksom, om man tittar på bolaget, jag tänker börsen, det är ju seriösa människor som håller på med ekonomi. Alltså, Spotify har ju inte gått med vinst, det har ju gått back. Ja, eller lite både och kan man säga. Spotify har lagt alla sina pengar på att expandera och växa snabbt. Ja. Om man tittar liksom på siffrorna bakom så har de faktiskt ett positivt kassaflöde, vilket innebär att de liksom drar in mer pengar än de skickar ut om det inte vore för den här expansionen. Aj, så att okay. Lite grann så är det så att de skulle nog kunna göra en liten vinst om de verkligen ville. Men Spotify har ju en jättestor utmaning att det kommer liksom in ungefär plus minus noll med pengar. Sen så måste de hela tiden förhandla med skivbolagen så att liksom hålla artisterna nöjda så att det inte blir något bråk och de får finnas på Spotify. Och samtidigt den processen inte då blir så dyra så att man liksom skrämmer bort alla kunder. Och det där kommer nog vara ganska svårt framöver, för att ja, men skivbolagen vill ju klämma ut så mycket sista kronor ur Spotify. Och samtidigt så är det så att blir de för dyra jämfört med konkurrenter som Apple Music, ja, men då är de ju ointressanta. För det är väl egentligen det stora hotet om man ser Apple och det är Google och det är Amazon och många sådana här tjänster som finns idag som har nästan det som en sidoverksamhet. Spotify har ju det här som en huvudverksamhet och Apple har ju enorma pengar att kasta in om man skulle vilja kriga. Jo, men så är det ju. Och Apple tjänar ju sina pengar på att sälja telefoner och paddor och liknande saker. Den här är inte liksom deras stora kassako. Men jag tror att Spotify satsar liksom på att de ska bli huvudspelaren. Liksom. Det är så här, finns du inte där, ja då finns du inte riktigt. De ska kunna vara lite grann... Ja, men det, så liksom, alla de artister som har varit kritiska innan ändå väljer att vara med? Ja, men det, är så här, det ska vara ungefär som liksom den digitala svaret på Top of the Pops. Liksom. Är du inte med där, ja men då är du inte riktigt med. Och de kan liksom kunna skapa artister, pusha dem vill och lyfta fram och då skapa nya stjärnor. Mm. Och det jag tror de hoppas på är liksom någon slags Netflix-position. Liksom, att skapa ett eget material, dominera, vara så pass stora så att de liksom...
man måste förhålla sig till dem. En sak som jag undrar över, vi pratar ju mycket om Spotify, jag tänker det är svenska grundare. Mm. Hur stort är det, så stort internationellt? Eller är det vi som tycker att det är störst? Finns det andra bolag som är större? Ja, man kan säga att de är ju störst på strömmad musik, så att där är de ju ledande. Mm. Apple Music som är tvåa har ungefär hälften så många abonnenter. Mm. Så att de är ju dominerande. Och det märkte man också att det var ju hype även om man tittar i amerikanska medier. Mm. Så var det ju så här, det är klart, vi kanske går steget längre, för det är ett svenskt bolag, vi blir lite stolta. Men även, det är även stor internationell uppmärksamhet på det här. Vi pratar ju om att man ska få artisterna med sig på båten också. Man ser ju de som, många av dem som inte har gått med har gjort det efter ett tag. Alltså stora, alltså Beatles fanns ju inte där, Led Zeppelin, Beyoncé fanns ju inte där ett tag, och Taylor Swift, vad du vill. Men de kommer ju tillbaks, eller de kommer dit. Så är det. Men det säger det ju en del om dragningskraften ändå på något sätt. Men det säger också någonting om att Spotify har jobbat ganska hårt med det. Till exempel Taylor Swift pratade idag Daniel Ek om att han tvingades liksom till flera långa kanossavandringar till Nashville, där han liksom pratade, gjorde avbön, liksom försökte liksom rätta till fjädrarna så att hon skulle komma med på båten också. Mm. Mm. Så att de har ju fått jobba ganska hårt också för att få med en del av de här. Och det är ju det som är så här, problemet för dem, att det är ju flyktigt material. Ja, men nästa morgon så vaknar de på fel sida av sängen igen och då är man tillbaka på ruta ett. Ja. Liksom. De måste ha in de här stora namnen. Mm. Till sist bara kort, man säger att det kan svänga lite grann nu. Den här aktien var nere, $166 sen 140 någonting. Finns det mer svängutrymme så att säga? Jag tror att i och med att det var en så märklig process, vi kommer att ha ganska slagiga veckor innan liksom marknaden på något sätt hittar sig. Ja, men här tror vi att vi känner oss bekväma. Ja. Och det tror jag kommer att dröja 2-3 veckor. Mm. Stort tack för att du kom hit och förklarade lite mer kring börsnoteringen av Spotify. Ja.